Perchfight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom, ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare. Mojoboats, störst i Sverige på sportfiskebåtar. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Hummingbird, simply, clearly, better. Grundens, kläder för oss sportfiskare. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Fishbrain, världens största fiskeapp. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Efter en riktigt fiskfylld första dag kan vi konstatera att Okuma bjöd på en ordentlig uppvisning under eftermiddagen där man tog sig från en sista plats till en första plats. En sån typ av upphämtning har vi inte sett på riktigt många år. Idag står lagen inför en helt ny typ av utmaning. En helt rund sjö utan öar att leta runt och gömma sig bakom. Väder och vind kan därmed ställa till det för lagen som kommer se varandra under hela dagen var de än befinner sig på sjön. Bakom mig börjar lagen få i sina båtar och det är dags att dra igång dag 2 utav Perchfight 2023. Nu kör vi! Det är inte många sportfiskare som känner igen sig i det här vattnet och därför blir det extra intressant att följa vilken taktik som lagen väljer. Det finns gott om abborre här. Över kilot kommer det rapporter om. På Sportfiskarna så arbetar vi för att du ska få ett bra fiske på många olika sätt. Vi sätter spaden i marken, vi rullar ut grävmaskinerna, men vi påverkar också politiken. Ett exempel på det var när ni hjälpte oss att påverka riksdagen för att flytta ut trålgränsen. Tack för det. Fortsätt stöd oss. Bli medlem du också. Ja, ny dag, ny sjö, nya möjligheter. Ja, och välkomna till avsnitt 3 av Perchfight 2023. Yes, gårdagen var ju något helt enormt. Magiskt, ja. Magiskt. Jag tror faktiskt, ärligt talat, aldrig har hänt något liknande. Nej, men vi får släppa det. Släpper det. Idag, nya möjligheter. En sjö med extremt mycket abborre. Ja. Vi har egentligen två platser som vi kommer koncentrera vårt fiske på. Så häng på, får vi se om det håller idag också. Nu kör vi. Okej, idag är dag 2. Ny sjö, nya möjligheter. Igår torskade vi med 10 gram över Tobbe. Ja, idag ska vi ta igen där. Ja. Vi ska liksom lägga oss lite högre nu. Ja. Mycket abborre i den här sjön också. Det kommer bli jakt om grammen. Det gäller att vi ligger on the edge på de där grammen nu. Mm. Jag tror inte någon sitter säkert. Alla känner att man kan komma liksom hur som helst. Ja. Jag tror det blir gram som avgör idag. Det tror jag med. Definitivt. Vi vet väldigt lite. Det var jätteblåsigt när vi var och prövade på den här sjön. Så vi hade svårt att pröva uppe, pröva runt överallt. Så att, egentligen så vet vi inte så mycket om sjön heller. Nej, vi bara kör på liksom. Ja, det är fish the moment. Fish to win. Tjena, Niklas Bauer här. Äntligen är det vår. Det har varit en lång vinter, men nu är det dags. Och en sak som är väldigt viktigt är att du har din båt försäkrad. Jag har min båt försäkrad hos Atlantica och det är en självklarhet för mig. För man får hjälp när man behöver det och de vet vad de håller på med. Sen ska jag visa några små tips som jag tycker är viktiga inför säsongen nu. Självklart ska motorn vara servad och klar så att allting lirar. En liten sak som många glömmer bort är att man kanske kollar över batteripooler och såna här saker. Ofta kan det finnas en tendens att det vibrerar loss. Så det kan vara en liten grej. Dra åt allting, kolla all elektronik i båten. Ha en extra dyvika. Ja, det är kanske viktiga saker. Och framförallt, respektera landfiskarna där ute. Kör försiktigt, så syns vi. Nu ska du få se på tusan. First cast, boom. Kallt det var. Kolla under båten, Tove.
på ekolode. Oj, där är det tungt. Hade du den? Ja. Där. Ja, jag har den. Den här är fan bra alltså. D-Craw! Batman! Nej, den är inte... Det är inte jätte... Ta fram men du kan rigga i ordning hoven där. Fan, nu följer jag med som en liten snäll sill här bara. Här kommer dagens första! Woho! Vänta, jag tar... Vi tar den så här. Så, tack. Kolla. Lång, lång och smal och ful. Lång och smal och ful, precis som jag. Fast tvärtom. Oj, dagens första kast. Första abborren. Den här är 30 cm, men den väger ju ingenting. Första godkända fisk. Den väger 300 gram. Nu ska den få gå tillbaka och säga åt de större madammarna att komma hit. Gött! Första fisken i alla fall. Första kastet. Jobbig sjö med galet mycket abborre. Väldigt, väldigt mycket. Mycket småfisk liksom. Men det finns också stora i sjön. Vi har lyckats få några på reket och vi vet att det finns stora abborrar där. Så vi kommer kratta bort lite småfisk först. Och sen vänta in de här stora som kommer. Men vi har en bra plan. Och det kommer bli bra. All in. All in. Mm. Där har vi en. Det här är så roligt. Oh. Härligt, Ove. Är den stor? Så här kommer det se ut i CVC:s båt idag. Vi kommer kratta upp många såna här. De är godkända bägge två de här. Nej, min är nog lite för kort. Det är gränsfall. Vi kan ju kolla. Du ser. Pigcrow, den är ganska stor. Men alltså den fångar småfisk också. Jag tror att den här är too small. Den är 30. Här är Toves första fisk. 250 gram, 32 centimeter. Men de är lite för smala, de har liksom inte vikten med sig. Nu, är den stor? Ja, den här kan vara... Nej. Är det hov? Nej, den är samma. Jag känner lite. Jo, den är lite bättre. Vänta, jag måste skriva upp den här. Bra, Tove. Den här fantastiska sjön bjöd ju på väldigt bra mängdfiske när vi var här och testfiskade. Dock så kändes det som det var lite tricky att få lite större fiskar. Och jag tror, eller vi tror båda två, att det kommer krävas några toppfiskar för att vara med i varje fall i toppskiktet idag. Så vi kommer lägga alla våra kort på kvalitet före kvantitet. Ja. Men vi har ju alla fått lite andra förutsättningar när vi var här och rekfiskade. Det var kallare och så vidare. Så att jag tror vi måste liksom sakta ner allting och pillfiska idag. Tror jag. Så kan det vara. Varje fall här på djupet tror jag. Ja. Ja, vi börjar köra en grinna. Där det går från typ 12-14 meter upp till 8. Och här är vi ganska bra på reket. Och sen funkar inte detta så kommer vi göra en liten snabb förflyttning och testa en vasskant. Där det rinner ut en liten å. Och se om de står vassnära, om det inte ger någonting här då. Så vi får se, vi har några spots att köra. Det är bara att gnugga. Ja, men det är lite taktiskt. Alltså, alla verkar, alltså, de flesta lagen ligger inte på full speed. Lite kul, lite spännande. Lite taktiskt, kolla vart alla åker, vilka håll, kanter, höger, vänster. Och vi och Stin har precis hamnat på samma plats. Och det är den här platsen som jag tror kan avvika sig i sjön. Eller vad tror du, Morgan? Ja, det tror jag också.
Och då är det uppenbart så att de har också rekat här, rekat bra. Så att vi får väl se, det blir väl en liten head to head med Westin ett par timmar i sig. Så att vi... Så nu har vi side image på och vi försöker lokalisera gräset här för att se hur mycket som är kvar. Det har ju varit kallare på nätterna, men jag tror att förhoppningsvis är abborren kvar här. Och då har vi chansen att nypa en av de här större, förhoppningsvis. Axel i axel idag igen alltså. Det är bara att köra hårt, skitfiske på er. Vad är det där ute till höger? Kolla. Kolla där. Det är både, va? Kan vara. Vi stänger dem där först, så går vi bara fram. Ja, fisk. Mm. Ja, bra. Jag vet inte. Ja då. Jag tror vi ankrar här. Aj. Vi ankrar. Nu får inte vi flytta oss från där, vet du. Nej, men nu behöver vi inte flytta oss där. Första fisken, den är liten. Men det är en fisk. Första fisken på första stället i alla fall. Vi får nog ta och mäta den. 31. Det är stor den. 280. Den är ju liten. Den är godkänd och liten. Men kanske psykologiskt att vi och Westin hamnar på samma ställe. Och oavsett vilket lag som drar första fisken så kanske sätter lite press, lite griller i huvudet. Men både Didrik och Danne är rutinerade och har lugnet. Så det kanske inte gör någonting. Men vi släpper tillbaka den här och så tar vi några fler. Härligt. Bra start. Det kommer ju vara viktigt om man får en sån här som är alltså 700 gram tror jag. Där, nu är det bättre. Är det bättre? Ja, nu är det bättre. Nice, jag ankar då. Här högg på bra alltså. Stora betet. Ja, ska vi håva den? Här var det riktigt jävla. Ja, kanske. Det kan vara jädda alltså, men den är så jävla tung. Den skakar ju dock som en borre. Men jag vet inte. Kolla, där nere kommer den. Jädda eller? Jädda är det. Nej. Vi håvar den eller? Ja, gör det. Åh, jag tänkte att det var en sån där. Ja, jag tänkte också att det var en sån där. Tack. Varsågod. Synd. Åh, du vet, den bara tjonga tag i den ordentligt. Vad kul, första lurfaxen. Ja, riktig lurfax. Tänk om det här kunde ha varit en borre. Det hade varit kul. Åh gud, lurfaxer. Ja, men den här sjön kommer bli riktigt rolig för att den är rund. Vi kommer se alla teamen. Det kommer bli riktigt roligt efter halva dagen. Ja. Fram till lunchrapport kommer alla fiska runt och alla kommer att se varandra. Och sen så kommer det sprittlas till det teamet som ligger bäst till. I de här produktionerna så hamnar oftast folk på samma platser. Och här kommer det bli att säkert lite trängsel på vissa platser. Det är enorma stim på vissa ställen med små abborre. Och det kommer att bli problem i den här sjön också att sålla och få de lite större fiskarna. Jag är orolig att någon kommer gå in grunt och få lite större fisk. Vad kör du för gram? 14. Okej, okay, nice. Jag kör 10. Ja. Nu kör vi på 7 meter då. Så att, det är lite djupare än vad jag tror de andra kör, men vi får se. Vi tror i alla fall att det här är melodin för dagen. Men man ska inte helt fördöma det grunda fisket heller. Där har jag en på crank. Min är, fan, min är godkänd alltså. Min är också godkänd. Ja, din är stor ju. Oh, oj, nice. Oj, oj. Snyggt, kolla, Tobbe. Jag låg och... jag ankrar, Tobbe. Kolla här, ankra. Jag låg och freecranka i vattnet. Smackily smack, sa det. En liten dredger. Jag tror att kanske det här kan vara en nyckel, Adrian. Bam! Det här var kul. Vilken fin borre. Mua! Tycker vi ska väga den. Men den är inte 30. Är det inte det? Är den 30 så är det klart att du väger. Jag tror fan den här kan vara 30. Alltså. Den är långsmalig. Jag tror den här är viktig alltså. 510 gram. Det här, det är en start. Det är en fin fisk. Det är en väldigt, väldigt vacker abborre. Och det var lite roligt för att jag låg och freecranka uppe i vattnet. Det var så jag tog den. Man behöver inte alltid vara på botten. Kanske hårdbeten kan vara nyckeln idag. Hej då, lille vän.
Tjoho! ABU är på G! Nu ska vi ta dem här. Nu ska de få sina fiskar varma. Vår andra fisk. En lite mindre fisk, 280 gram. Men jag tror Tobbe är glad vet nu. Så att, ja, jag tror han tar den. Så att den här ska få simma tillbaks. Idag så kommer det verkligen handla om gram. Vi fiskar på ett lite mindre vatten. Vad vi har märkt har varit att det djupare fisket har varit lite större att fiska på. De flesta kommer att köra in i vassen. Jag tror vi kommer börja djupt, men vi får se hur det går. Det här är väldigt långt från där vi bor och vi kan egentligen inte särskilt mycket om hur abborrarna fungerar här. Så att ha lite tur och komma rätt, det kommer vara nyckeln om vi ska kunna ta det här. Jävlar vilket tugg. Är det? Ja. Nice, de svarade riktigt bra på den här alltså. Ja. Oj, där hade jag en som högg faktiskt två gånger. Den kan ha varit 30, se den. Jag pålar ner. Ja, nu hugger de på min också. Hugger de på din? Ja. Jaha ja. Snyggt. Nu har vi hittat dem lite grann. Den är godkänd. Den är 30. Den där är godkänd, tror jag. Jajamän. Snyggt, Danne. Pip, pip, pip. Ja, jo, men den är nog godkänd. Ja, det tror jag. Kanon. Bladebiten var ju väldigt bra på reket här. Och just att man kan kasta in den i vassen gör den väldigt bra. Den är 35. Oj, oj, oj. Okay. Snyggt, Danne. Att det rätt så blir tung. 0,41. Men det är såna här som vi har tänkt oss att vi ska faktiskt fylla pappret med. Det fick faktiskt mycket fisk i den här sizen. Så det känns ju bra. Didrik bör slita upp dem också. Då går sen eller? Så jävla sjukt, man kastar liksom in i vatten och får dem. Det är coolt. Lite annorlunda från igår. Det är en helt annan typ av sjö det här. Och det finns några grynnor här, men de har inte så rolig struktur på så att... Det känns inte som att abborrarna hålls där vid en längre tid. Det känns som att de möjligtvis stryker in där lite snabbt. Gud, vilken smal fisk. Den är godkänd i alla fall. Mm. 33. Kanon. Kommer bladebiten igång här och börja leverera alltså. Ja, det är kanon. Men inte riktigt samma kondis på dem. De är väldigt smala här. Men det är bra om man ska äta dem. För då kan man bara ta så här och så bara, efter man avlivat dem, så bara ruskar man till så är alla benen borta. Kan man bara steka dem sen. Kolla vad det är som vandrar in. Jag ser, det ser sjukt stor ut. Vet du. Oj, nu kommer den. Oh. Nej, tappar den. Oh. Helt sjukt. Den var fin alltså. Den var jättefin. Nej. Nu har den. Nej, bättre fisk. In i jäddan. Nej, det är men det där lite kan du bättre. Väga in. Oh. Jävla skitkorv. Där ja, bättre. Det var ju flera stycken som har vandrat fram och tillbaka liksom, så kastade jag bakom båten. Fick den, jag ska bara se hur lång den är. Ah, den är smal, lång och smal. Ja. Men den är ju långt över 30 i alla fall. Har vår andra fisk här nu på vårt andra spot. Första spotet levererar inte, men ja, nu kanske vi får några stycken sådana här. Den här är inte tung på något sätt, den är, men vi får väga in en fisk i alla fall. Jag får gå tillbaka direkt här. Vi bara släpper den va? Är du på dem eller? Mm, jag tror det. Där ja. Mindre. Okej. Fisk.
Jag lägger ut och kastar den då för att se om jag kan ta den också. Ja, eller? Nej, det där är störst idag. Den där är störst idag. Störst idag. Fan, cool, så... baby. Aj. Jag ankrar. Ja, kul. Nu börjar vi snacka lite bättre. Vi försöker ju sålla de här lite större fiskarna genom att använda större beten. För annars kommer en liten fisk att ta jiggen direkt liksom. Så att den är lite längre också. Ja. Vi får väga den. CVC har fått en riktig smakstart och de har redan lyckats fylla sitt papper. Än så länge är det bara småfisk, men om planen stämmer har de snart hittat till de större. Alltså, det är helt sjukt vad det hugger. Den här är inte... Och vad de kämpar! Jag kommer få åderbråck idag. Eller vad, handledskramp. Pigster tail 16 centimeter. Höjer oss inte. Bort med dig, hej då. Du, rätt vad det är. Oj, den här är bättre, den här är den bättre. Den där är jättefin, den här är jättebra. Tove. Den här är riktigt den bra. Den där är jättefin, Tove. Den här är riktigt bra. Helvete, vad vilket spöböj. Den här är nog, den här är. Den där är, backa lite så jag kommer fram. Nu är de här. Pigster, no, höjer. Lite grann. Ta det lite lugnt. Ja, den här är fin alltså. Wow, vilken jävla abborre. Fy fan, så bra. De är här. Alltså du, den här är ju, den här är vilken riktigt. Jävla borre. Alltså, kolla. Han har, svalt hela nanon alltså. Tove. Kolla, han har bara slukat den. Ja. Alltså. Den är den. Ja. Den här är ju kilot. Ja. Alltså, kolla. Jag så spö. Tappa inte i den här nu, för fan. Nej. Jävla kung. Fy fan. Perch queen. Fy fan, så bra, alltså, Tove. Alltså, den här är... Alltså, den... kolla nanon. Den är långt där inne. Tappar inte. Och den här lär ju vara... Akta. Fem... Närmare 40... Vad kan det vara? 49. Så 48. Du vet att det här är... Den här är den här är superviktig för oss. Ja, det här är ju en... Men nu ska vi inte jinxa och tappa i den. Håll den här nere, för fan. Jinxa inte kring mig. Håll ner den här. Nej, vad som var 50? Nej, jo, den här är nog 48. 40... Håll den emot mig. 46 är det. 46. Fan, så jävla bra! Så sjukt jävla bra, Tove! 46 centimeter. Tog på en pigshad nano. Helt galet. Sjukt. Och du fattar hur jävla glad jag är. Det måste ju finnas fler. Nej, men vad fan. Ja. 1,2 va? 1,21. Ah. Jävlar vad sakta man måste fiska här alltså. Uff. Det där ser ju bra ut eller? Ah. Det där är godkänt. Faktiskt... Det där är dagens största. Nej, ah, din var större. Nej, det där är 32. Ja, du är ju nöjd. Ja, coolt. Jag snodde en från Klas här. En liten nätskalle, 7 grams. Och en liten teaser. Junior. Junior teaser. Ja, det funkar bra. Junebug är en favoritfärg. Särskilt i så här klart och fint vatten. Mm-hmm. Jag bara duttar den på botten, så lät jag den stå. Jag vet, den står ju bara... Ja, den står ju så. Sen så får man lyssna på den. Okej. Den är 30. En liten filé. Fin fisk. Hejdå! Nice. Well played, Lexa.
Well played, Klaus. Well played. Well played. Hinner inte ens landa. Ja. Kanske bättre. Se till om du vill hjälpa på något. Nej. Håll. Håll. Ja, jag kommer. Ja, men då så. I alla fall 4 hektar. Ja, men den, lite bättre i alla fall. Ja. De stod på den där branten ner där. Det small direkt. Bra, Jonte. Det small direkt på den där branten ner. Oh, kolla den där. Ja. Den där har tagit bra den. Hela vertigon är borta. Det är... Sorgligt att säga större. Nej, men en jättefin abborre. Absolut. Fantastiskt. Jag vet en liten tjej på snart 9 år där hemma som skulle vara otroligt glad när vi är ute i min sommarstuga och får sån här. Så Simone, när du ser det här, den här är för dig. Kolla. Ja, 480 gram i alla fall. Det tar sig. Och en på 330. Ja. Liten uppdatering. Vi har sagt det förut. Varje gram är viktig just nu. Så att, ja. Bra jobbat, Jonte. Ja, du med. Två snabba fiskar för Okuma som trevat sig fram i inledningen. Nu får man äntligen klättra i tabellen. Ja, Adrian. Vi jobbar på. Och just nu så får vi lite mindre fiskar. Som den här. Fortfarande väldigt fina fiskar. Vi har ju 2 som vi ändå känner okej. Vi har ju 2 5-hektars här på pappret. Vi har inte en aning om vad de andra grabbarna gör. Så vi fiskar på här. Vi tror ju ändå att det finns bytsfisk här. Det måste finnas lite bättre abborre här. Men vi vet ju att det här är en sjö som vi tror att det är inte jättemycket toppar här. Så jag tror att vi ligger kvar här och håller ut en stund till och ser vad som händer. Jag tycker vi kör lite, Adrian. Vad tycker du? Vad kan vi göra? Alltså glider lite. Är det en bra idé? Ja, visst. Eller vill du grinda bara? Nej, men vi kör på lite så vi hittar något som känns lovande liksom. Eller ser lovande ut. Det ser ju bra ut överallt tycker jag liksom. Men... ja. Liten, tror jag. Kanske lite större, men inte så jättestor. Ja, du. Hovläge? Nej, men jag tror det är att vi åker åt andra hållet också. Ja. Jag tror inte det är att man är jätte. Man vet aldrig. Men jag kan flippa den alltså. Mm. Jo, men den är fin. Och den där är fin. Bra, Adrian. Adrian the Perch Slayer, säger jag bara. He's back in town. Det där är vår 3:e fisk, Adrian. Mm. Det händer i alla fall lite i det här området. Bra jobbat, Adrian. Det blir sönderslicead. En fin abborre på 406 gram. Vår andra lite bättre fisk på pappret. Så att fortsätt så här, fyll med pappret med typ sådana här fiskar. Då tror jag vi ligger bra till. Så den här får gå tillbaka nu. En till gädda. Alltså vad tusan. Nu får vi igen för att vi var så skonade igår. Jag får abborre. Halleluja. Jag är också godkänd. Nice. Tror jag. Den var jävligt smal alltså. Usch. Ja, de har alltså, det är inte det att de inte, jag tror inte det att de är så här, att de mår dåligt här, men de är bara väldigt smala. Ja. Så det är lite så här 1000 brödra bestånd i den här sjön, så det är mycket konkurrens om födan för dem. Men jag menar, de ser ju sjuka ut liksom, man jämför med andra sjöar. Åh, jädda direkt alltså. Jädda igen? Ja. Hinner ju knappt börja veva. Han är back in cleaner och jag tar lite abborre. Ja. Det är jag som är städpatrullen. Jag städar bort dem så kan Didrik komma och norpa abborren istället då.
Något som var riktigt coolt på reket här. Vi hade en stor öring som bara flög upp bredvid båten. Sen hängde den efter tre gånger när vi kastade in till båten. Så har vi tur idag, för det finns mycket öring i sjön. Så kanske någon får en bonusöring. Det hade varit sjukt coolt. Alltså jag skulle bara varit tyst när jag sa att det var så himla skönt igår när vi inte fick någon gädda. För att få äta upp med dunder och brak idag alltså. Där, nej, jag bommade den. Den där var tung. Den var, vad händer? Där ja. Nej, de är stora alltså. Ja. Oh, där, jävlar vilket tung. Det här är bättre alltså. Ja. Oj, oj, oj. Det här är stora alltså. Där är biggen. Bra. Yes, precis när där vi ska ha. Jag väger den här snabbt. Helvete, den fuckade upp min jigg. Oh ja, nu har vi ett stort stim med stora abborrar som kom in bredvid båten här. Så nu är det lite bråttom. Vi får väga den här snabbt och skicka igen. För de här kommer vara viktiga i dagens tävling. Jag är helt övertygad om det. Nollad. Den här kommer vara 700 i alla fall. Fattar du att min mamma hejar på Sonker? Nej. Oj! Han bara... Han är så rolig. Och den där Fränstam, han är så kaxig. Jävla förrädare. Till morsa. Med halva förmiddagen avklarad hittar vi fortfarande CVC i ledning. Överlag är det mycket små fisk i båtarna hittills, där endast CVC och Söders hittat någon liten bitigare fisk. Alltså det måste stå större här, Mogge. Det måste stå större. För det har du bestämt. Ja, men nej, men jag håller med dig. Ja, fisk. På kranken? Ja. Nice. Bättre eller? Ja, det kan vara lite bättre. Fan vad trevligt. Den är mindre. Ska vi se. Kan vara, man vet ju aldrig om de är gudkända. 30 cm är ju inte för mycket ibland. Åh, hej! Kanske. Här hörni. Ska jag visa er en liten god bit. En ny kompis till Svartsonker, McRumbler. En lite knubbig grej. Oh, fiskar otroligt bra. Extremt bra. Jag bara duttar hem den, så står den helt still när jag kör med en ståltafs. Otroligt fin. Riktigt, riktigt nice va? Ja, det är inte såna här vi vill ha på pappret idag, men man måste ju börja någonstans känner vi. Hejdå! Nej, så här vinner vi inte, Claes. Det gör vi inte. Då tror jag vi tjänar mer på att gå ut och gnugga. Alltså. Ja, det tror jag också. Även om det inte stim där så håller det en och annan individ. Ja, det måste göra det. Och de vi fick där var ju betydligt... Alltså, även om de kanske inte var tjockare så var de ju större än de här. Nej. Vi är det här 5 minuter till då. Sen sticker vi. Det här är fan en av de roligaste sjöarna jag har varit i att fiska abborre, för det hugger hela tiden. Tror du de andra har lika bra fiske? Ja, fan, det kan vara så. Nej! Nej, nu ska jag inte... Nu. Jag väntar in den tunga artilleriet här nu. Kolla, det bara sprätter i linan hela tiden. Kom igen då. Kom då. 1,8 kilo, tack. Har jag en på eller? Ja, då hade jag ju. De går och suger. Det är som en cigarr de... Nej, vad är det här?
Är den stor? Nej, jag tror inte det. Han skakar som en stor, men han är nog inte så... Oh, den var ju stor, för fan! Jag trodde den här var mycket mindre än vad den var. Den är 700 grammar. Det där är snyggt, ju. Pigshot Nano. You are crazy. Nej, nej. Nej, jag vill inte ha den här. Fan, nu är de välmatade. När vi var här på Reke så var de ju tunna som asplöv. Aj, aj! Jävlar vad han bet mig! Fan, vad fyr. 730 gram abborre. Pigshot Nano. That's the trick. Den här var otroligt vacker. Superfin abborre. Nu ska jag få gå tillbaka. Fan, vilken rolig dag. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our webshops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprilad.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de. And if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Vad tror du, Jonte? Vart tror du de andra teamen fiskar? Eftersom vi inte ser någon båt här överhuvudtaget så känns väl ganska säkert på att de är i norra änden allihopa. Sjön är ju rätt långsmal och stor, så visst, de skulle kunna ligga efter land någonstans så vi inte ser dem. Men det var ju några som fiskade i den här delen. Det var en bra smäll där, du. Precis när vi började. Men sen har de lämnat, så det är ju bara vi som... Det är vi som ligger kvar. Vi har ju ett område nu med mycket, mycket fisk. Och vi vill ändå tro att det finns något bättre i det här. För att, det är så pass mycket som rör sig. Vi har haft stötar, följare, så att nu kommer regnet. Nu får Oskar sätta på regnskydd och så ska vi dra jättemycket fisk. Kör hårt. Fan. Hugg då. Hårt. Idag är lunchrapporten tokviktig, alltså. Dan då. De tog en paus. Det är krokarna. Fick jag in en... Liten, stor? Nej, oklart alltså. Skakar ju som en fin, men... Skakar som en stor? Ja, faktiskt, hörru. Ska vi ta den? Jag vet inte, jag har inte sett den än. Jo, det är en stor jävla. Där är fin! Skitfin! Det är, det är en sån där. Det är en sån där kluns ju. Var fan kom den ifrån? Kolla! Det är stor! Den där är störst idag. Är det inte det? Jo. Kan vara. Är ni som din? Ja. Där tar vi ett mort på. Vad fan händer här? Oj, den är jättefin, mannen. Ytan är det? Botten. Botten? Coolt, alltså. Coolt, grabbar. Yes. Hoppas att vi kan göra grabbarna lite stressade nu. Nu bara. Får vi se. Yes! Fan, vad grymt! Härligt! Härligt, härligt! Åh, jävlar! En fin? Ja! Oh. Byggaren? Jag vet inte, svårt att säga. Ingen plutt i plutt, men det är fast alarm. Söder gick förbi CVC och tog över ledningen redan med sin fjärde fisk. Och nu med fullt papper ser man svårslagna ut. Två 8-hunkingar, det är bra. Mm. Men jag har ju shitfish till resten. Jo, jag vet, men det är ändå bra liksom. Jag tycker det känns bra. Där ja. Bättre? Ja, det här är bättre. Det här är bra. Har du sett den här? Ja. Ta den där jäveln. Den där är stor.
Den är stor. Yes. Jättestor. Du är king. King Kong, King Kong. Det där är stor. That's a biggie. Den där är nice. Oj, sorry man. Va? Oj, oj, oj. That's a killfish. Det där är schysst alltså. Det är en 1100 kanske. Det är vår tredje stora nu. Nu kommer vi, Team Söder. Vi tar igen det här nu. Ja, vi är här för att vinna nu. Den tog som en dröm. Kör till Slim. Med min lilla variant på limningen där. Ja, det är fantastiskt. Jävla fisk, Petro. Den här är närmare kilot alltså. Den här får du väga om. Noll om den där. Den här är 100% kilot. Den pendlar så mycket också. Ja. Jag har den. Jag måste släppa den. Ja. Den är stor. Den. Nej, jag tappade den. Fan! Åh, det var sånt jävla strike. Kolla. Rulla upp hela jiggen som jävla konservburk. Jag väger om den. Den är inollad liksom. Nej. Är den där? Svårt att säga. 9.30 ska jag säga mest. Känns bra nu. Nu lyser solen på oss. Ja, nu är en timme och en kvart kvar. Ja. Oj, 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 oj. Den här är fin toppen. Det här kan vara en stor alltså. Det kanske är en gädda. Nej, men jag tror det är en borre alltså. Nej. Oj, oj, oj. Fy fan, det är inte bra för hälsan. Nästa gång är det en borre. Ah, coolt ju. Det är bara small. Det var ju världens fiskstim här under oss helt plötsligt. Så... Oh, fy fan. Oj, vad fisk där det var. Mm, jag vet. Ja, det är bara wicker i sakerna alltså. Tog det igen. Borre? Ja, det här är borre. Bra den. Bättre? Ja, det. Hov? Ja, du kan nog vara med på det. Där jag tar det. Yes! Woho! Bra, Adrian! Yes! Det där var en fin borre. Ja, kör du på den. Yes! Det är de här vi ska ha. Det var att det kom världens stim här på lodet helt plötsligt. Kolla. Jag säger bara team AB. Vi fick såna här fina just på det här stället på reket. Uff, det där är en bra fisk, Adrian. Mm. Det är en riktigt bra fisk. Så går de här. Ja, det gör de. Och lunsar. Mm. Nej, det där var ju en riktig abborre, Adrian. Det där är ju en riktig abborre. Riktigt bra jobbat alltså. Det är så grymt kul. 790 gram. Riktigt viktig fisk för oss. Jag tror det här är de fiskarna som kommer göra att vi vinner idag. Så drar vi en, kanske två till sån här. Då kan jag säga, då kommer vi vara på prispallen. Adrians magkänsla är helt riktig. Den här våren plockar upp Abu på en tredje plats. Adrian, bra jobbat! Där satt den. Jajamän. Det där var lite kvittot vi behövde. Vi trodde att det skulle finnas fina fiskar i det här djuphålet. Men man vet ju aldrig. Däremot så har vi hela tiden trott att vi kommer inte få så många såna här stora idag. Alltså det är en kämpig sjö liksom. Så vi får väl se. Jag har en liten fille. Det verkar ju stå fisk här i alla fall, Adrian. Ja, det gör det. Det känner både du och jag. Mm-hmm. Oh yeah. Oj, vad det hugger. Nej, det är fisk. Ja, en lite tyngd i. Nej. Lite mer stonkiga. Oj. Nu har jag också en godkänna uppgöring. Ja, jädda. Alltså, tror du. Det är en stor abborre. Nej, jag går på ytan. Vilken besvikelse. Snyggt, Didrik. Jag hade många fiskar där, Danne. Ja, jag önskar jag kunde kasta. Ja.
Ja, oh, vilken tur han släppte. Kasta bara rakt fram. Inte långt. Hur lång var han? Typ 34. Nice. Ser du? Vi har precis ledat oss ut här på lite grynnor och det tog sin lilla tid, men fin liten uppgradering. Tappade även någonting kanske lite större än den här också precis, så det borde ha gått. Ja, det är gött. Ja. Kom igen nu, låt oss få lite fina borrar för fasen. Den här är fin, kanske. Ja, den är fin. Uppgraderingen. Gött! Snyggt, Erik. Jag ska fan dra på sån där också. Den är fan glödhet. Jättenära båten också. Nej! Den var nära. Förmodligen en till liten uppgradering här, så... Nu jäklar, nu kör vi. Nej, men två snabba fiskar här nu på Stanley i headlight, så de svarade riktigt bra på det betet nu, så förhoppningsvis kan vi ta några till också. Och ja, det känns bra alltså. Vi har inte fiskat så mycket grynna på rekfisket. Nej, det var inte riktigt bra grund ju. Ja, det var inte riktigt där vi hittade fisken förra, ja men då under rekfisket. Men nu verkar det som att vi har hittat lite fisk, så det känns bra alltså, riktigt bra. Hur, nu fick jag puls. Det är väldigt... sjön, skulle jag säga, bjuder på en helt annan sida än vad vi har varit vana vid tidigare. Så att det verkar som att de är extremt pilliga. Så vi har gått på traditionellt droppkörtfiske här. Eller jag har gjort det. Då får vi lite fisk, men det är inte alls det vi kommer behöva för att ta oss fram här. Men... Ni har väl hört talas om det klassiska ordspråket. Fake it till you make it. Here we go. Där, det är het nu, gubben. Du. Är det måndags? Ja, det är måndags. Ja, det kan faktiskt vara godkänd. Det är god. Är den 30, tror du? Jag tror vi hittar dem, gubben. Jag har också en bättre abborr. Jag tror jag faktiskt är riktigt bra den här. Vänta, jag kommer. Oj, den är riktigt bra. Och klass, riktigt bra. Snyggt, klass. Bra. Äntligen. Nu har vi fullt papper i alla fall. All right. Fan vad gött. Vi verkar ha hittat den här nu, jag och Claes. Står nere på 12 meter och busar med oss. Men jag har precis fyllt pappret. Claes har den i hoven. Jag släpper tillbaka den. Nice. Hej då! Nu är hoven nollad eller? Den nollar. 0,45. Nice. Ja, det är inte lång tid kvar till lunch, så vi har bestämt oss för att sticka ut och testa en grundknöl som vi mer eller mindre hittade av en slump när vi var på reket. Det är jättedjupt runt omkring och så kommer det upp en grundplatå liksom. Så vi kör en liten gamble, vi drar dit, kollar, hinner fiska av den en stund innan lunch och håller en fisk så stannar vi där, annars så drar vi vidare. Men då har vi i alla fall testat en spot till innan eftermiddagen så att säga. Nu åker vi att ta något större. Slut på vita fält i samtliga rapportpapper nu. Sist ut blev Svartsonker som äntligen kan fokusera på stor fisk. Välbehövligt.
Men fan vad konstigt, det är så lite fisk då. Vi trodde vi skulle ha hur mycket fisk som helst. Ja. Det är jätteskumt. Verkligen. Men som Milton sa också, bara alla kommer ha typ 250 abborrar och alla båtar. Ja. Det är fan vad han fiskar med för mormyrska då alltså. Jag måste bara slå ett slag för den här linan. Rosa, superfin. Tunn, skär vattnet fruktansvärt bra. Den heter Strike Wire Extreme. Finns i tre färger. Riktigt jävla bra och stark lina framförallt. Den är perfekt till det här jiggfisket som är på lite djupare vatten. Även till vertikalfiske och sådär. Strike Wire Extreme. En riktig favorit. Köp den. Ja, den ser ut så här. Grym. Just det, jag kör med 013. Jag tycker den är riktigt trevlig att fiska med. Håller för allt. Men nu du Tove, nu blev det en liten downperiod här. Mm, du har skrämt iväg dem med din läskiga spinnerbait. Ja, den var lite läskig. Ska vi åka in och fika, grilla korv? Nej. Vill du inte det? Nej. Nej, då skiter jag. Jag vill ha jätte abborre. Det är ju fruktansvärt mycket fisk kvar här. De har fått en liten down-period. Det kan vara så när man har fiskat ett tag på ett ställe så tröttnar fisken liksom. Den här är nog fan bra, du. Ja, den såg. Eller? Ja, det såg fint ut. Ja, det är nog en upgrade i alla fall. Vad är det? Ja, den här är bra. Oh, snyggt! Ah! Hopp. Det där är en upgrade. Det här är en upgrade. Jag trodde inte den var så här stor så jag flippade upp den, men han har bara tokinhalerat nanon. Det är så kul där. Nu kanske de stora vaknar igen. Ja, det vore bra. Ja, men bit inte. Aj! De är så jäkla hårda i munnen. Så. Let's weigh this. Superfin abborre. Riktigt fin. 750 gram abborre. En upgrade för oss. De är betydligt mer uppätna nu än när vi var här sist. Då var de slanka som frimärken, men nu är de fina. Skön uppgradering för CVC som nu knappar in på Söders. Ett halvt hekto skiljer lagen åt och CVC har faktiskt en riktigt liten fisk att ta bort från femteplatsen i pappret. Jag ska limma den här också nu. Och du, nu har jag en bättre på. Har du? Nu har jag en bättre på. Fy fan, så bra Tove. Nej, vad hände? Nej, jag tappade han. Nej, är det sant? Ja, det är sant. Oh! Skit. Skit. Den där var ännu större. Var den där? Den där var ännu större. Fy fan, ta den det igen. Det händer inte. Ta den igen. Du, den där var ännu större. Ja, kan ju vara en gädda, men alltså... Men skit i det, kasta bara. Ja. Ta den bara. Det där var en riktigt tung fisk. Den där kanske är lite tyngre. Den kan dock sitta fel. Var man rädd med hårt om. Och den här är nog fin. Ta. Fort. Här. Ta. Där ja. Bra Adrian. Det där var en stor. Grymt alltså. Hör Adrian, vi ligger rätt. Vi ligger rätt. Det gör vi. Vi ligger rätt. Alltså jag ska nog bara på med den där jiggen igen och bara ligga på botten konstant alltså. Oh, det där är en kilo så Adrian. Tank down baby. Adrian, det där var... Det här var välbehövligt. Adrian the Perch Slayer lever upp till namnet. Han är vassare än förra året, ser ni det? Det där är riktigt bra, Adrian. Oh, men det måste vara en kilo större. Alltså. 1-0.
1070. Våran största fisk, 1070 gram. Jag bytte bete, jag har haft massa smått, bytte till en större flanker. Och första fisken var denna. Så att Tobbe, jag tror vi är livsfarliga nu. En till sån här, sen får de andra se upp. Nu homar vi fan in på dem, Adrian. Ja, jag tror de andra ligger, jag tror vi ligger bättre till nu alltså. Men jag tycker det känns som att nu börjar vi förstå vad vi ska göra. Jag tror att det här stimmet här, jag tror inte att det är så små bytsfiskar. De äter ju stora mörtar, de här abborrarna. Kanske inte vill ha för små beten. Vi har kanske levererat för små grejer där nere. Det är ju första fisken fått upp alltså. Ja. Men det kan ju bara vara bra att ha ett stort bete också. Då slipper man de här små huggen hela tiden på betet. Ja, de huggen, de fastnar aldrig de där små alltså. Nej. Så jäkla skönt, Adrian. Mm, vad viktigt den där. Det där var en viktig fisk. Nu har jag en stor. Nej! Den där var jättestor. Den var jättestor. Han... Där är han. Den var jättestor. Oh, jag har en till. Nej, han släppte också. Den var också stor. Jag har ankrat. Jävlar. Åh, vilka jävla fiskar alltså. Åh, vilka fiskar. Men nu tog vi dra en riktig kloss. Alltså, de står ju där borta också. Den här är nog lite bättre, tror jag. Jag släppte tappan. Gud, vad skönt. Men den är inte så där stor som de stora var förut. Den är nog lite bättre, tror jag. Den är bättre. Ja, den var lite bättre. Jag trodde inte den var så stor. Oj, jag har inte på. Snyggt. Oj, oj, oj. Grymt. Grosse häst. Nej. Vad fan heter det? Barsch. Jaha. Pigshad Nano. Stora borre. Bra gjort. Snyggt. Den där väger typ 900. Ja, 700. Hallå, 83. Ja, nu känns det riktigt bra inför lunchrapporten. 830 gram. Oj, har du en fil? Nej. Det här var precis vad vi behövde nu inför lunch. Tror vi. Vi har ju ingen aning om hur de andra fiskat, men nu får den här gå tillbaka. Den var så otroligt fin. Det är som att det är två arter av abborre som vi står och fiskar på. Hejdå. Bye bye. Oj. Ner ska du. Däråt. Hörru. Så är det. Så. Ja du, Tove. Ja. Den här dagen har varit långt över förväntan faktiskt. Ja, den har känts bra känns faktiskt. Väldigt, väldigt bra för våran del. Vi har fått en stor fisk. Ja, och några lite mindre stora fiskar. Mm. Men jag tror att vårt resultat håller ganska bra. Ja, vi går in i lunchrapport här nu. Alldeles strax. Vi fortsätter hugga på, men vad tar sen vi fick någon stor? Ja, det var ganska länge sedan. Det känns ändå som vi har gjort jobbet innan lunch. Alltså, det känns bra. Ja, men det har vi gjort. Men det ska bli sjukt spännande att se rapporten hur det har gått för de andra. Ja. Så vi får se. Ta någon sista kast här nu. Så. En till stor här nu så kommer det känns riktigt nice att gå in i lunch. Mm. Eller behöver vi det? Det kanske är bara skitjobbigt att vi bara ja. Att alla bara kommer åka hit. Vi kanske bara borde ta en kaffe typ. Tänk om folk blir ett maniska. Nu kommer stresstobbe hit. Oh, vilket jävla hugg i droppet. Skithårt hugg i droppet. Upp i ytan. Det där var Big Fish också. Jag hade ju frispoler bara. Hajkar.
bra jävlar. Alltså det här var jättebra hugg. Hur känns den då? Satan. Tror du att jag tog den one hand också? Ja, så var det. Men det var tung, smash alltså. And grab liksom. Mm. Eller grab and smash. Det var de här gamla ninja skillsen. Ja. Och sitter hur? Djupt. Let's see. Ja, men den kändes jättebra i taket alltså. Nu det är en liten tung gunga, ser du? Ja då. Yes, spaden. Yes, yes. Oh, det är en sån, den är en hög åttonring. Den där är lång alltså. Och, men du vet, den där är lång. Det där kan vara störst idag. Den här tog jävla coolt när man tar den med en hand. Kolla bara hur lång den är, för skojs skull. Ja, det där. Det är It's a Lunker med råge, den är 45. Ja. Eller ja, 44, 45. 44, 45. Mm. Kul. Hur fan vilken fisk, Petter. Mm. Jävlar, så den är arg. Trogna sina teamkollegor tar Söders och klipper till med en riktig praktfisk i sista kasten. Välkommet i en annars mycket tajt toppstrid. 105, yes. 103, 103, 104. Tänk på grammen nu. Så att vi inte bara var snälla om några gram. 105, 106. Ja, men 104 då. Vi är nöjda. Känner oss nöjda. Ja. Den där fisken fick avsluta förmiddagen dag 2. Och det är dags för rapport. Bäst idag, tack vare sin slutspurt. Söder Sportfiske. Oväntat stora betesval från grabbarna, men det har verkligen gett resultat. Fan vad skönt alltså. Alltså cool. Åh, vi har varit så nojiga för att folk har varit inne grunt runt omkring oss. Vi har verkligen trott på det här djupfisket. Ja. Hack i häl, catch with care. Och differensen 30 gram. 30 gram? 30 gram. Det här tar vi. Nästan ett kilo bakom, men ändå trea. ABU Garcia. Ja, det är ju intressant. Det verkar ju som att det går att få stora fiskar i den här sjön. Men det är ganska knivigt fiske. Och Kuma, Westin och Svartsonker har lite att fundera på under lunchen för att kunna komma igen under eftermiddagen. Det var det. Det var det. Vi har lite att göra. Absolut. Vi ligger sist, som vi trodde. Men ja, vi får göra men det kan gå fort. Ja, men det kan absolut. Det är bara, vi måste bara tänka lite och så får vi jobba upp oss därifrån helt enkelt. Så är det. Absolut. Mm. Då kör vi. All right, nej, kör vi. Du vet väl om att alla produkter som används i Perchfight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se.